Nu under valrörelsen har frågan om lag och ordning med bland annat skärpta straff för grov brottslighet och mer kamerövervakning varit ett hett ämne och en trätofråga mellan de olika partierna. I botten ligger förstås det stora antalet skjutningar och den ökade gängkriminaliteten som har varit påtaglig de senaste åren. Den 1 augusti i år infördes en ny lag, kamerabevakningslagen KBL. Lagen, som är ett komplement till den nya dataskyddsförordningen GDPR som infördes i maj i år, ger bland annat polisen men även kommuner bättre förutsättningar och möjligheter till kamerövervakning. Ja, för polisens del så innebär det ju den skillnaden att vi har lite större möjlighet nu att ta egna beslut om att upprätta kamerövervakning då under en period på 3 månader. Tidigare hade vi den möjligheten under en lite kortare period och under lite andra premisser. Nu har vi den möjligheten då under längre period. Och det gäller ju alltså om vi ska jobba mot att förhindra, förebygga, utreda och lagföra brottslighet då i första hand. Lagens syfte är att se till så att kamerabevakning bara används när övervakningsintresset väger tyngre än integritetsintresset. Lagen uppmuntrar bland annat till mer samarbete mellan polisen och kommunerna i det brottsförebyggande arbetet. Därför är också möjligheterna för kommunerna betydligt större att bedriva kamerövervakning. Och den nya lagen är både efterlängtad och uppskattad. Ja, från polisens sida så tycker vi det, i och med att det blir ett verktyg till i verktygslådan som vi kan använda oss av då för att bekämpa brottsligheten, så vi är positiva till det, absolut. I samband med framtagandet av medborgarlöften och inom ramen för brottsförebyggande rådet Brå här i Köping har det genom medborgardialog framkommit att den upplevda otryggheten är förhållandevis stor i Köping. Inte minst då i centrum men även på andra platser och bostadsområden, bland annat Nygårdsområdet. Sen den 1 augusti är det nu alltså betydligt enklare att under en begränsad period sätta upp övervakningskameror i exempelvis centrala Köping för att stävja bland annat narkotikabrott. Det har ju även funnits tidigare just när det gäller möjligheten att söka tillstånd för att få sätta upp kameror. Och den möjligheten finns ju också nu. Det här som gäller polisen nu som är förändrat, det gäller ju just det här möjligheten när det gäller undantag från att söka tillstånd. Just att den här myndigheten då, polismyndigheten, beslutar själva. Annars är det ju tillsynsmyndigheten som bestämmer enligt ansökningar då, var och hur och vilka som får övervaka. Under det senaste året har polisen här i Västra Mälardalen konstaterat att skadegörelsebrotten ökat. Inte minst fönsterkrossning vid skolor. Här gäller fortfarande att tillstånd ska sökas om det avser fasta kamerainstallationer över längre tid. Nytt från augusti är också att det är Datainspektionen i egenskap av tillsynsmyndighet som beviljar eller avslår ansökningar mot tidigare länsstyrelserna. Och det får man ju regel om det, så att man tänker sig att intresset att övervaka väger över det här med att skydda den personliga integriteten då, som också är viktig att ha med i det här arbetet, den aspekten. Och den tar ju den här nya lagen också hänsyn till. Vi har ju ställen i kommunen där det är kameror uppsatta redan och som har tagits fram genom arbetet i Brå då. Och det arbetet kommer ju att fortsätta, att man kollar vad det är för ställen som är utsatta på olika sätt då, och vad det är som gör att man kanske behöver titta på om man behöver ha kameraövervakning. Så det fortsätter ungefär som förut. Och i de fallen så är det ju mest sådana här, man tänker sig behovet av just det som man söker tillstånd för. Så att det där kommer ju kanske inte polisen att gå in med det här som vi har möjligheten till just genom arbetet i Brå då. Mer om den nya kamerabevakningslagen kan du ta del av på Datainspektionens hemsida.